Ja, så förutom Chimaev så har Bilal även Mohammad Babadivand och Selman Berisha i sin hörna. Ser Bilal Tipsayev har verkligen en speciell bild för den här divisionen. Han har ju varit nere i bantamvikt också. Mm. Otroligt bred fighter. Samtidigt väldigt atletisk, otroligt rörlig, och han är ju liksom som en katt. Mm. Nej, han är definitivt inte stel liksom, med den där bilden, utan de där musklerna är alla liksom användbara muskler. Ja, men han är väldigt dynamisk i sin brottning, och när man ser honom i den typen av växlingar så är det liksom väldigt, generellt väldigt enkelt för honom. Eller han får det se ut enkelt i alla fall. Stum jab av brassen som verkar lägga allt han har i alla slag. Och där ser vi Bilal lyfta honom. Enkelt. Typiskt för Bilal Tipsayev. Ja. Då får vi se vad han väljer att göra här. Om han går på ground and pound eller om han försöker söka sig till en submission. Han möter alltså en svart bältare här. Men så far ser han ut att ha kontroll på situationen. Ja, Tipsayev gör det väldigt, väldigt svårt för Lima här att röra på sig. Tung på topp. Med hammarslag. Mm. Vilket var någonting som han fick från hörnan. Och det här ser ut att kunna stoppas. Det är över. Trodde jag. Trodde jag också. Det såg ut som att Lima hade blivit helt stiff. Han försvarar sig inte. Domaren Madeleine Fagerlind tittar ordentligt på the action. Jag måste säga att det såg ut som att Lima liksom bara tog massa slag där och var... Även att han inte heller kämpade speciellt mycket för att skydda sig. Nej. Så Bilal fortsätter med hammarslagen. Kontrollerar med armbågen. Han försökte tidigare passera garden. Hade lite svårighet i och med att hans ben är låst. Men hammerslagen regnar. Alltså han gör ju inte speciellt mycket. Är det liknande igen? Liknande situation? Ja. Ni ger tummen upp, gör Lima. Medan han käkar slag. Ja, hon ser väldigt lugn ut. Så att hon måste uppenbarligen ha mött hans blick där. Bedömt att han fortfarande är med i matchen. Lite svårt för oss att se från vår position här. Slagen blir lite tyngre. Ja. Tunga armbågar. Lima lyckas inte alls hitta en väg ur. Nej, å andra sidan inte. Vet vi att Bilal har en otroligt tung press.
vi igång. Rond två. Oj, han försökte sig på... Brassen försökte sig på ett flygande knä där. Men Bilal har ju en otrolig timing i sina nedtagningar. Så att... Nej, vi är... Det har varit ett bakslag helt enkelt. Det ser ut som att vi liksom hade en kort reklampaus i filmen och nu är vi tillbaka exakt där vi var. Ja. Och vi har samma matchbild som i första ronden egentligen. Bilal behåller pressen på marken. Skulle vilja säga att han passerar garden. Absolut. Nej, han har ju en tendens att vara väldigt nöjd i de här positionerna och absolut, han vinner ju matchen. Ja. Men det är inte jättemycket resistance liksom. Så det hade varit kul att se lite våldsammare slag, lite avancemang. Ja. Ja, men han gav oss lite grann med armbågarna där. Men ja, som sagt, ett avancemang hade ju varit att passera garden, hitta en annan position och eventuellt kunna hitta ett avslut också. Mm. Hårt slag där. Extra kropp och huvud, det är bra. Brassen hittar verkligen inte sin väg ur den här positionen. Nu är killarna precis framför oss här. Ja, Bilal fortsätter jobba med slag mot kroppen så att det öppnar upp så att han sen kan armbåga honom. Men man ska säga han är väldigt hård hudad. Det öppnas, verkligen. Inte, det öppnas ju inte upp alls. Det är ändå hårda armbågar. Nu bygger Bilal lite höjd här. Mm. Och Mohammed Babadivan coachar här. Slag mot kroppen. Och sen för att kunna gå upp mot huvudet. Italo letar in en hand där för att lyckas vända på steken. Men Bilal har så pass bra press. Det ser väldigt svårt ut för honom. Den var hård. Nej, hade man kunnat betta på matchbilden innan så hade jag nog skilts åt med lite av mina kronor faktiskt. Och bettat på att det skulle se ut just så här faktiskt. Mm. Bilal har en tendens att kunna ta matchen precis dit han vill. Ja. Och sen så när den är där så är han ganska nöjd med att liksom vinna på det här sättet. Ja, och det är ju fördelen för duktiga brottare att de bestämmer ju lite vart matchen ska ske någonstans.
Vi är oss redo för tredje och sista ronden. Så vi ser ifall Italo Lima kan göra någonting annat. Han startade med ett hoppknä. Vilket egentligen bara blev en inbjudan för en nedtagning. Ja, men det var ett litet bakslag där för honom i och med. Tredje och sista ronden. Ni tittar på AFN 4 med mig, CM Andersson, och min kollega Camilla Rivarola. Efter denna match har vi också Irman, the people's champ Smajic, som ska göra sin återkomst efter 2 år utanför buren. Vi har också Magic Mike mot Jiffa Kundo och avslutningsvis våran titelmatch i bantamvikt med Bernardo Sopai i spetsen. Och vi fortsätter på samma bana, Camilla. Kanske lite mer aggression än förra matchen här, får vi hoppas. Men vi hamnar lite i samma spår som tidigare ronder. Verkligen. Det gör vi. Men det är här Bilal vill ha matchen. Nu får vi se ifall det kan komma ett avslut. Han är också precis framför sin hörna och sina vänner. Nu är det någonting som de pratar om. Jag menar, inte för att jag tror att Tipsajev skulle gå på en armbar i det läget, men nej, att Lima inte ens gör någon typ av liksom höftrörelse när Tipsajev ändå bjuder armen på det sättet. Ja, nej, men han hittar ju liksom inte alls momentum, Italo. Nej. Hård armbåge där från Tipsajev. Ytterligare en hård armbåge. Spel mot ett mål, Brito! Ja, Bilal får instruktioner från sin hörna att försöka att våga passera. Det finns ju såklart alltid en risk när du jobbar mot en svartbältare att om du gör ett misstag så kan den kapitalisera på det. Men å andra sidan så är han så pass dominant både tekniskt och fysiskt att han faktiskt skulle ha råd att försöka sig på en passering. Nej, det finns liksom roliga grejer att göra här, men som inte är kanske Bilals stil just. Men om du tänker kanske, om du sätter Machete Kambari i samma situation, då har du mer av en kreativitet, mer av ett risktagande. Ja, det är high risk, high reward. Alltså det är lite det också. Det blir ju såklart roligt att titta på när det är så. Där ser vi ju nu vad risken skulle kunna vara potentiellt om man blir upplåst, ja, så visst, att säga. Men återigen, Bilal är så pass stark och tekniskt att jag tror inte liksom att det skulle hända riktigt i den här matchen. Sen kan ju såklart alla begå misstag, men
Jag tror att nu med 22 sekunder kvar av matchen här så vågar han ta ut sig utan risk. Sista 5 sekunderna. Ja. Solklar vinst av Bilal. Yep. Nej, något annat hade varit konstigt. Efter 3 ronder går vi till poängdomarna som dömer matchen 30-27, 30-25 och 30-24 till vinnaren i den röda herran, Bilal Bars Tipsarie! I love you, Suecia. I'm sorry. Look. Eu sou um atleta do Muay Thai, do kickbox. E quando me falaram pra me vir aqui na Suécia fazer a luta com o Bilal, eu aceitei na hora, porque eu sou brasileiro, sou nordestino, e vou pra cima. Aqui pode bater, não tem tempo ruim. Aqui é Brasil! Toda honra, toda glória pra Deus, sempre. Respeito todo mundo, todo atleta. É pra mim, é isso que vale. Tá bem? Obrigado. Obrigado. Först och främst vill jag tacka att jag fick komma hit. Jag är en fighter, jag är expert på Muay Thai, kickboxing, det är min grej. Stående är absolut min grej. Jag är tacksam att få komma hit till Sverige och representera Brasilien och representera mig själv. Och jag ber verkligen om ursäkt att jag inte levererar ikväll, men jag är tacksam att få komma. Och det är bara Gud som bestämmer hur allting ter sig. Tack så mycket för ikväll. Ja, där hade vi Victor de Almeida som steppade in idag som tolk. Mycket fint. Ja.